Allah fikir. Det är någon där framme. Åh nej. Rör. Välkommen till den här video då jag med Rockstrom ska köra lite Emily Wants to Play 2. Men okej, innan jag startar den här videon vill jag såklart ge en shoutout till mina nya medlemmar. Och de medlemmar jag fått till min senaste video är lite av allt: Naib och Luke the Boy. Tack så otroligt mycket för att ni har blivit medlemmar på min kanal. Alltså jag kan inte beskriva hur mycket det stöttar mig med att fortsätta med YouTube. Jag prenumererar såklart på de som är medlemmar på min kanal, och länkarna till mina nya medlemmars kanaler, de finns i beskrivningen. Om ni också skulle kunna prenumerera på mina nya medlemmar hade det varit så otroligt snällt av er. Ni behöver såklart inte göra det, men det är ju helt gratis att prenumerera på dem, och det hade varit tag i några sekunder och det hade gjort dem så extremt glada. Och så kan ni ju såklart sluta prenumerera på dem om ni känner för det. Men okej, ni tillbaka till videon. Så jag har fått otroligt många förfrågningar i kommentarerna om att folk vill att jag ska köra ettan av det här spelet. Men det har jag tyvärr redan kört off-cam när spelet släpptes, och nu vet jag liksom att man klarar spelet ganska lätt, så därför känner jag att det hade varit lite konstigt om jag körde det på kanalen nu. Dock finns det en tvåa till det här spelet som är nästan helt annorlunda, och jag har aldrig kört det hörni, så jag känner att det börjar vara dags att göra det. Och ni kanske undrar vad det här spelet går ut på hörni. Okej, då tycker jag att vi läser vad som står på infosidan av det här spelet. Du är ensam, rädd och våldsfånge i en kontorsbyggnad av fyra dockor, en skyltdocka, gubben i lådan och en tjej som ser ut som en zombie som heter Emily. Du ville bara leverera en smörgås och återgå till restaurangen, men de ville leka. Okej, ta det lite lugnt. Emily Wants to Play 2 är ett roligt och skrämmande skräckspel om överlevnad med element av action, gåtor, strategi och list. Vad fan ska det vara? Ja, men hörni, nu har vi fått en ganska bra bild på om vad det här spelet handlar om. Så allt som är kvar nu är att testa spelet. Men problemet är att det inte har laddat ner än. Så vi får väl vänta ett tag hörni. Jag kan göra så här medans. Och sådär hörni, nu har det laddat ner. Där kom det fram. Då tycker jag att vi kör det här spelet. All right, here we go. Såklart, 82 laddskärmar. Varför skulle det inte vara det? Oh. What? Kolla på det! Så vi kan alltså gå runt i menyn. Det här tycker jag verkligen om, hörni. Dock påminner mig lite om så här Boogeyman. By the way, om ni inte har sett på den videon, i ett där uppe, det är allt jag säger. All right, hörni, man kan stänga av jumpscares. Vilka tror de att vi är? Okej, hörni, då tycker jag att vi startar ett nytt spel. Here we go. Så att vi var alltså i våran lägenhet klockan 6 på natten. Varför är vi där så sent? Jag antar att vi vaknade precis, hörni. Det får vi se nu. Det där var ett crazy party. Jag är så trött. Okej. Alltså jag förstår att de har haft party, men alltså det här. Jag vet inte. Okej, hörni, då går vi igenom här då. De har... Oh. Det var vi som sparkade på burkarna. Det var vi som sparkade på burkarna. Så de har väldigt färgglada möbler. Det är en väldigt annorlunda så här smak av möbler, men jag tycker om det. Jag är så trött. Du har typ redan sagt det. Om jag inte kan sluta gå på de där kopparna. All right, alltså jag tycker dock om själva huslayouten ganska mycket. Det här ser ganska fint ut. Dock tycker jag inte om hur ostädat det här inne efter partyt. Liksom, vad fasen försöker de hålla inne här? Antingen är det en råtta där inne, eller så är det en person vi har låst in här. Och då skulle jag gärna låta utan, men jag kan inte göra någonting med den. Och så har vi massa med såser och grejer här. Om jag hade varit den här personen hade jag nog förvarat dem i kylen, men... De gör vad de vill, de får ju låta den bli mugglig om de vill. Vi äter pizza här ser det ut som. Skulle gärna vilja ha en pizza just nu, men det kan vi inte ta. Jag måste gå till övervåningen och lägga mig. All right, hej då. Och så går vi väl in i mörkret då. Oh. Där var trappen, okej. Kolla på det här. Vad jag kollar på? Kollar jag på IT? Ja men hörni, då går vi väl ner här. Fina lampor. Dock vet inte jag vad de här tavlorna ska visa. Men det behöver vi inte snacka om hörni. Vi går väl in här och jag antar att det här är mitt sovrum. Eller inte. Om du kan sluta göra det. Jag måste gå till sängen. Ja men förlåt. Hur skulle jag kunna veta layouten av det här huset innan jag ens har varit här tidigare? All right. Den där korridoren. Den tycker jag inte om. Förhoppningsvis är det här mitt sovrum. Gissa om det är hörni. Gissa om det är freaking out. Ah, min säng. Gissa om det är. Okej. Då får vi väl sova lite hörni. Okej, jag hinner inte göra någonting, vi vaknar direkt. Klockan är 3 på morgonen då. Vem fasen sätter ett larm här? Ni vet att klockan 3 är ju då det händer så här läskiga saker. Den där klockan är så jäkla irriterande. Ja, men, kan du inte stänga av den? Så bra.
Dumma alarm. Det var du som satte på det, men okej. All right, jag måste gå och duscha innan jag går till jobbet. All right. Är det en ficklampa? Gissa om det är honnyt. All right, jag tycker inte om det här. Alltså det här. Sluta göra sådär med kopparna. Okej, då går vi väl in i badrummet här borta då. Stop it. Hoppa ner där. Varför var vattnet grönt? Nej, hoppa inte in där. Hoppa inte in där. Ni såg att det där vattnet var grönt. Hörrni, jag tror vi kommer dö just nu. Lyssna nu, när som helst kommer det råta. Vattnet är ganska äckligt, men jag kommer använda mycket tvål. Säger du att det är äckligt? Det där är freaking... Jag vet inte vad det där är. All right, den där skiten bara fortsätter spela. Jag vet inte varför jag tycker att det inte är onormalt, men... Du får väl låta den spela. Okej, vart la jag mina bilnycklar? Fråga inte mig. Kolla på det här fint vattnet. Vad är det här för skit? Då går vi och letar efter våra bilnycklar som jag antar är i vårat rum. Liksom vart annars skulle vi lägga dem. Går du och kollar i de här nere? Gissa om det gör. Kolla nu hörni. Nej, de var såklart inte där. Vi kommer inte kunna hitta dem hur nytt än. Och vänta, kolla här. Snälla. Nej. Du, jag gillar hoppas syn. Okej, här då. En sax. Hon är... Där är den nycklar. Vad fasen handlar det där om? Tog dem. Vad är det vi spelar? What the fuck? Tjena. Jag borde tvätta disken innan jag går. Ska du göra miljoner grejer eller du ska dra härifrån? Ser du inte grejerna som är här? Nej. Hörrni, jag går förbi dig. Jag hoppas att du inte stör dig på mig. Nu kommer jag gå ner här. Han är borta. Hörrni, jag vill inte göra det här. Jag vill verkligen inte göra det här. Mamma. Huh? Det var någon som precis ropade på mamma. Jag vet inte vad det är. Vad hörde jag precis? Jag vet inte vad jag hörde. Vi kommer väl låtsas som att vi inte hörde någonting. Och så tvättar vi diskarna hörni, gör dem jättefina och rena. Den här disken är verkligen en mardröm. Det är ju lugnt hörni, det är lugnt. Låt henne in. Okej, nu kan jag lämna för att gå till jobbet. Okej, jag vet inte vad som händer just nu. Men jag kommer väl gå. Vad är det med klockorna här i huset? Jag har mer att göra. Vad? What? Spring. Gå hit bort. Hallå? Vi behöver en keycard. Nej, jag vill inte gå ner där. Vem fasen är det där? Så vi behöver en keycard till den där dörren. Vart fasen är den? Är den under den här boken? Svaret är nära. Okej, betyder det att keycarden är nära då? Kanske ligger här borta. Det måste vara den där dumma propplådan igen. Jag borde nog fixa den innan jag drar. Han ska verkligen fixa en miljon grejer. Vad jag har? Nej, jag klarar inte av det här. Okej, då kollar vi väl efter propplådan. Han studsar på kopparna. Jag kan inte ens prata längre. Vart är den där freaking lådan? Jag har ingen aning. Där. Så. Dra här och nu. Nu kan jag lämna. Jag borde inte lämna än. Men vad? Oh my god, den här skiten är så freaking skit. Alltså hörni, jag kommer verkligen leta överallt nu för den här keycarden. Vad är det jag har för... Det är någon där framme. Åh nej. Hallå, det är bara Martin. Jag vill inte skada dig. Eller något sånt där. Jag är bara här för att säga hej. Ingenting annat. Vart är keycarden? Snälla, ge mig keycarden. Jag får inte av där. Ja. Vem är det som säger mamma där uppe? Det måste vara den där ellådan igen. Vad jag hör? Oh my god. De gjorde så att kontrollen vibrerade och allting under den där jumpscaren. Jag tror jag fick knackspel precis hörni. Hörni, jag gör en grej. Alltså kolla på det här noggrant och nära. Jag sänkte volymen precis. Oh my god, vad har de tänkt att jag ska göra? Stäng av den där skiten. Oh my god, nu sitter jag fast i mitt egna jäkla hus. Vad är det som händer hörni? Okej, så nu måste jag duscha igen. Vad är det här för skit? Ja, jag kommer väl tillbaka. Ja, men skojar du med mig?
Det ligger ett freaking samurajsvärd här. Alltså ta den här skiten här och nu, vad fasen. Han kommer såklart inte göra det. Ja, jag ser att den är till Kuri Kinshin, men alltså den kan ju kanske är för mig med. Jag såg aldrig att den här dockan satt där. Då diskar vi väl. Och det är nu allting händer, hörni. Okej, där är vi klara, hörni. Där är vi klara. Dockan sitter kvar dock. All right, nu kan jag lämna för jobbet. Men du säger ju att du inte kan den när du är vid dörren. Vad fasen är grejen? Hallå? Hallå? Vad som händer? Vart är dockan? Vart är den? Jag kan inte se en jäkla grej. Vart går jag? Hörrni. Jag har ingenting att säga. Och under den här gången kommer jag inte gå in till det där rummet. Så ska vi se om det gör någon skillnad. Det kanske är det som gör att jag dör. Fast hörrni, om jag ska vara helt ärlig så tvekar jag verkligen om det. Men man kan ju alltid hoppas på det bästa. Nu väntar vi. All right, hörrni. Där är de klara. Jag vill veta vad det är jag hör. Okej. Oh my god. Jag vet inte om ni förstår hur läskigt det här är. Vad ska jag göra om jag ser att det är någon som står här liksom? Ska jag springa? Ska jag skilla? Hallå? Sätt på skiten. Tack. Men spring din lilla jäkel! Vi har så kul i det här huset. Det här huset är mitt favorithus. Hallå där. Jäklar var den där, den här jäkla kontrollen. Alltså när jag känner på mig att det är någonting vi missar. Jag vet bara inte vad. Någonting med de här kanske. Den där mamma jäkeln. Mamma är inte här, det här är Martin Rockström. Det är inte mamma Rockström, så kör. Okej, ni, här är min plan för den här ronden. Tänk utanför boxen. All right, är det någonting med de här klockorna? Klockan är 1. Och kolla, alla klockor sitter fast på klockan 1. Betyder det att vi ska typ trycka på den första, så här, grejen med den första etta-tärningen? Jag vet inte fan vad det heter. Jag har ingen aning, hörni, det kommer säkert vara fel. Men jag försöker tänka utanför boxen, hörni. Okej, då testar vi då. Går och pausa. Jag vet inte hur vi lyckades göra det där precis. Förstår ni hur smart jag känner mig just nu? Okej, ge mig det där freaking keycardet. Vad du har? Ingen mamma här. Spring. Hallå? Hallå? Hej. What? Oh! Vi fick en prestation, vad fasen det där? Let her in. Okej. Okay. Jag fortsätter ha samma mardröm. Vi ligger båda precis bredvid varandra. Jag hoppas så mycket att det har hänt något nytt nu. Okej, okay, måste jag duscha igen? Den hade inte vatten den här gången. Då betyder det att det händer nya grejer nu. Hörrni, applådera. High five, kom igen nu. 1, 2, 3. Sådär ja. Vi löser den där freaking skiten nu. Alltså, jag är nöjd med vad jag har gjort. Om vi inte gör något mer i den här episoden så är jag fortfarande nöjd. Right, då börjar vi väl gå då helt enkelt. Ner här för, här de, kolla. Nu är inga tärningar på de här längre. Jag borde tvätta disken innan jag går. Säger du det? Du har sagt samma sak några gånger innan. Och nu är han borta vid den där stolen borta. Kolla på den där disken. Kolla. Vem fasen har skurit ett hål i botten av en skål? All right. Diska de där. Diska de här och nu. Diska de här och nu. Jag har inte diskat de här på flera dagar. Okej, om jag inte hade haft en diskmaskin hade jag nog gjort exakt samma grej. För jag är otroligt lat av mig. Och jag hade inte orkat göra någonting produktivt överhuvudtaget. Okej, nu kan jag lämna för jobbet. Är du verkligen säker på det? Är du 100? Åh, just det! Den där korridoren var ju inte där tidigare! All right, kan vi dra nu? Nope. Det känns som att jag ska kolla bakom mig en gång innan jag lämnar. Så, dra nu. Jag antar att det inte var någonting. Vad var det för paranoia? Okej, då antar jag att vi åker till jobbet nu. Gissa om vi gör. Vi är bra, gissa vad vi kör. Vi kör Emily Wants to Play 2. Vi är bra på det här spelet, det är YouTube. Okej, all right, och nu laddar det, hörni.
Jag antar att det här är jobbet med exakt samma tapet. Jag tycker den ser ganska äcklig ut. Okej. Okay. Anyone here? Voice acting. I have sandwich order. Hello? Nu är vi fel ställe. Åh nej. What? Han springer till mig. Oh my god. Jag klarar inte av det här. Den här har min Coca-Cola-maskin. Du skulle gärna kunna ta en cola. Cola, orange, soda, bubbles, carrot. Carrot! Alright, vi går väl ner här då. Och så ska vi se vad vi hittar här. Här har vi killarnas toalett. Fin liten val. Eller jag vet inte ens vad det där är. Okej, vad har vi här inne? Vi har en toalett här. Och vi har en emergency breathing apparatus som rubber duck up drunk. Man måste ha på sin gasmask här inne. What? Är den... Okej, nu det verkar inte vara så mycket här inne. Så tycker jag att vi går ut härifrån. Central evidence, long term evidence storage. Okej, vi går väl ner här. Här har vi ännu en dörr. Jag vet inte vad som heter med den där. Den där var låst i alla fall. Då fortsätter vi väl gå vidare. Och det var här inne den där ritualen tog plats. Jag vill inte gå in där. Klockan är 7:10. Då kanske vi ska komma ihåg det klockslaget. Eller det hade kanske varit lite konstigt om de hade samma pussel 2 gånger, men okej. Jag kommer då komma ihåg det här. Vänta, tiden går ju. Varför går tiden så fort? Det är så att vi är ett parallax universum och liten. Den här dottern har fått en blå skärm. Jag hoppas inte att min gör det under den här inspelningen, för då försvinner hela. Och vi har lite silvertejp här, hörrni. Om det inte går att laga med silvertejp går det inte att laga. Dock är den här datorn ganska olagbar med silvertejp. Okej. Och vi kunde ju sätta på lampan här hela denna tid. Är det någonting vi missade? Vi har en hammare. Ta den här nu. Eller inte. Du vill ju att inte ha en hammare. Okej. Oh my god. Kolla på det där. Ögon borttagna innan elden. Varför står det shh? Jag har ingen aning. All right, det verkade inte vara så mycket här. Då fortsätter vi väl gå vår fina lilla väg här. Jag önskar att vi kunde vara utomhus, men nu sitter vi fast i det här övergivna freaking jobbet med dockor. Här behöver vi någon slags ID för att komma in. Okej, då ska vi alltså leta efter typ ett keycard eller någonting, antar jag. Det där var ett ID-kort. Den där bländade in alldeles för bra här, hörrni. Okej, då går vi väl och kollar vid en sån där låst dörr som vi har precis här. Och nu är klockan 8. Okej, hörrni, nu känner jag mig verkligen inte säker. Mamma. Ursäkta mig, men jag är inte din mamma. Jag är inte din mamma. Det funkar. Jag är inte din mamma. Okej. Så det räcker med att man ska stå stilla och säga att man är inte hennes mamma. All right, då går vi väl in här då, hörni. Då vet vi hur vi undviker den där dockan. Yes! Åh, där! Åh nej. Snälla, man fick lampa här inne. Åh nej. Det är han. Står det vad man ska göra här? Nej, det står inte vad man ska göra när man ser den. Då är vi ganska körda. Den där var lite överfylld. Tum den skiten, den har inte ens en påse i sig. All right, då går vi väl ner här och hörni. Där den där dockan gick och sa mamma. Jag är inte din mamma. Nej. Nej, jag är inte din mamma. Mamma, nej, det är inte jag. Jag är inte mamman. Jag är inte mamman. Jag är definitivt inte mamman. Vad fasen är det här? Okej, vad har vi här inne nu då? Vi har... Aj. Well, here's another message to myself. Kan du stänga av det? What is that? Emily, what was that? Emily, answer me. What Emily, was that? En av dockorna. Okej, det var inte så mycket intressant där inne. Då tycker jag att vi går runt här. Det var inte... Gå ner hit. Jag är inte din mamma. Jag är inte din mamma, snälla. Jag är inte din mamma, nej, du har hittat fel. Hon är någon annanstans där borta. Du kan gärna gå och leta efter henne. Jag är inte din mamma. Hörrni,
är legendariska. Vi behöver klass 3 ID-kort. Okej, då går vi väl in här då hörni, där vi råkade stänga av lampan. Vi vet ju att vi har en mammadocka, men jag är inte din mamma. Du har hittat fel, jag är inte din mamma. Jag är inte din mamma. Så vad gjorde jag för fel där? Svara på det med 8 ord. Vad fan gjorde jag där? Okej, då kör vi väl om den här delen då. Okej, nu minns inte jag om vi hittade någonting här inne. Jag tror inte att vi... Hörrni, nu hör inte jag den där mammadockan dock. Betyder det att vi har en annan docka istället? Oh, level 2. Jag tror jag minns vart den leder. Så då tycker jag att vi går här. Jag tror det var här bakom den där låsta dörren var. Gissa om det var, hörrni. Level 2, perfekt. Då blev klockan 9. Okej, tack för den där prestationen. Gör inte åt mamma. Jag är inte mamma. All right, då drar vi väl in här och checkar vad vi har här. Vi har level 2. Och då ska vi se om vi kan hitta level 3 av kortet. Jag vet inte vad det var jag precis hörde. Vad det än var tycker jag verkligen inte om. Smyg. Smyg. Warehouse. Jag vill inte störa någonting. Nej. Tror du att jag ska in där? Då tror du fel. Break room. Gå inte in där än. Gå inte in. Där behöver vi level 3. Då tror jag vet vart vi måste gå. Vi måste in i break room. Okej, vad har vi här nere? Vi har köket. Okej, det här gör mig känna mig ganska lugn ändå. Mamma. Jag är inte din mamma. Hallå? Hallå? Vad är reglerna för den här jäkeln? Okej, då fortsätter vi väl gå ner här. Där den där mamma tjejen var. Ursäkta? Jag är inte din mamma. Jag är inte din mamma. Så hon rör sig till mig när jag rör mig. Intressant. Okej, du vet vi att det är en dörr här nere. Det hade jag inte sett annars. Jag klarar inte av det. Jag klarar inte av det här. Jag är inte din mamma. Där behöver vi leva. Då går vi väl ner här då. Så ser vi vad som händer. Kan jag inte öppna dörren? Nej. Okej, då får vi väl gå ner här då. Happy days. Vad är det jag har? Det här hörni. Vad är det som händer? Hur ska jag manövrera här igenom? Jag kan ju inte se något. Ska jag ha ficklampan? Jag förstår inte. Jag går igenom här. Det kan jag. Vad är det som är så jäkla roligt? Herre min gud. Hörrni, jag vet inte över det här alltså. Jag vet inte. Vad gjorde jag? Okej, vi går väl in här igen då. Du kollar bakom dig på det där sättet. Va? Hörrni, den här gången kommer jag bara springa. Den här gången springer jag bara. Hej då. Vilken härlig dag vi har. Nu går vi runt. Både äldre och barn. Vänta. Ja, där. Oh, här är det ju. Nej. Vad fasen är det här då? Alltså hörrni, jag tror faktiskt att vi slutar videon där. Alltså förlåt, men nu jag spelar det här spelar jag över en timme. Och alltså det börjar vara dags. Och då antar jag att vi kan fortsätta. Yes. Som vi kan. Alltså det här spelet var alldeles för crazy för mig. Nej hörni, till nästa gång så behöver jag lite hjälp av er om vad jag ska göra i den här skiten. För annars tror inte jag att vi kan klara det här. Alltså det här,
Jag förstår verkligen inte. Så om ni vet vad jag ska göra så får ni jättegärna skriva det i kommentarerna. För annars så vet inte jag om jag kan fortsätta i det här spelet, hörrni. För jag sitter verkligen fast. Och hörrni, om ni vill se mer av det här spelet. Ja. Men okej, det var allt för den här videon. Det är Amar Rockström. Här kör jag lite Emily Wants to Play 2. Om ni gillar den här videon och om ni vill se mer av det här spelet på min kanal, så får ni jättegärna lämna en like och skriv i kommentarsfältet om ni vill det. Så hörrni, tack för att ni kollade på den här videon. Likea, kommentera eller prenumerera. Så ses vi hörrni. Tja då.